Mina damer och herrar och alla ni andra. Hjärtligt inkluderade allihopa till Sörman och Tina. Med mig, Rikard Sörman. Och med mig, Tina von Schinkel. Ja, och i veckans ämne är ett Sverige i förändring. Ja. Och hur vi hanterar förändringen. Eller hur Sverige lyckas hantera förändringen. Eller ja. inte lyckas Nej. hantera förändringen. Vill vi acceptera att Sverige förändras? Och var det tänkt att det skulle förändras så här? Ja, det kan man fråga sig. Ja, Eh, vad, har vi, vad är det vi ska ta upp? Ja, det är många punkter som har förändrats eller som kanske borde förändras, mm. men som inte har förändrats. Och det, är, det är lite den ståndpunkten jag vill prata om. Jag vet inte mm. vad du hade tänkt att säga? Mycket handlar ju naturligtvis om demografin, alltså om, uh, hur många vi är i Sverige. Mm. Befolkningsökningen, den, den, uh, befolkningen ökar snabbt. Mm och förändringen av befolkningen mm. samtidigt som andra saker också förändras mm. i samhället. Och Vad är planen inför den här förändringen? Precis, för Någon måste väl ändå ha tänkt ut hur <laughs> vi ska hantera ja. allt det här. Ska du dra några fakta? Ja, alltså det faktor, som eller? jag har tänkt på fakta. mycket på och som många säkert har tänkt på det är framförallt brottsbalken, alltså strafflagstiftningen. Mm. Hur ser den ut? Ja. Och vi har ju någonting som kallas för brottsbalken i Sveriges rikeslag. Och Den är 60 år gammal, så den är ju ganska grunden för den är 60 år gammal. Och Det är mycket som har hänt i Sverige på 60 år. Och framförallt allt så såg ju Sverige helt annorlunda ut för 60 år sedan. Mm. Vi hade ju en, en väldigt liten del andel utrikesfödda då. Till exempel så hade vi bara 2000 personer från... Mellanöstern och Nordafrika, eller från Afrika. Mm. Idag har vi alltså 2000 gånger fler. Mm. Så det är stor skillnad. Så vad du säger är att Sverige har förändrats, förändrats mm. men brottsbalken har inte hängt med? Nej, är det absolut inte. Mm. hängt med du kan Titta på att när de skrev brottsbalken så fanns det inte någon organiserad brottslighet, det fanns ingen gängkriminalitet, det fanns inte det här våldet vi har idag. Vi hade ju inte ungdomar som begår brott på det sättet som görs idag. Mm. Och Man hade ju till exempel inte att det finns ett incitament idag att ingå i de här kriminella nätverken. Mm. Det är ju tydligen statushöjande inom vissa kretsar. Ja. Det är till och med en karriärsväg mm. ut ur ett väldigt tråkigt liv. verkar det vara. Och det, det fanns ju inte, De tankegångarna fanns ju inte när man skrev brottsbalken för 60 år sedan. Bra sagt. Jag tänker att på en gång så kommer vi in på ett svårt problem här. Nämligen att många av de förändringar som sker idag i Sverige, när politiker säger att vi måste ha fler poliser, vi måste ha hårdare straff, hårdare lagar. Det handlar om att anpassa sig till en utveckling som vi inte hade behövt ha antagligen och som är ytterst olycklig. Och därför blir det märkligt då om man går ut med att det är jättebra att vi nu ska ha hårdare straff. För det hade vi kanske inte behövt ha om inte Sverige hade förändrats. Självklart. Det är klart att de har gjort förändringar. De har gjort lite småduttar hit och jaja, dit, jaja, så den har ju inte varit statisk. Nej. Men uh, 89 så, så gjorde de en ganska stor förändring. Det var då man gick från att man såg att straff skulle ses som ett skydd uh, mot samhället mm. till att man i största möjliga mån skulle undvika fängelse. Okay. Så att, och Då blev det lite mer det här, Du var synd om de kriminella. Ja, ja. Man, bara om man fick prata med dem så skulle det nog bli bra igen. Mm. Kanske kriminalvården. Ja, kriminalvården. Och ja. Mycket rätt. Mm. Och det här med att ja, lite kaffe, kaffe och saft och mm. bulle och lite så. Mm. Det, det var ju då den mentaliteten började mer implementeras. Ja. Så Vi har alltså haft två saker här som har förändrats. Dels så har vi kanske fått ett hårdare samhälle ur vissa aspekter. Samtidigt har det svenska samhället, det som så att säga springer ur den svenska mentaliteten, mjukats upp på något mm. sätt. Vi har svårare att ta tala om eh, konsekvenser, om straff, eh, om att folk ska klara sig själva och så vidare. Utan nu ska alla inkluderas, alla ska med och samtidigt då som vi tar hit människor som kanske inte kan eller vill vara med på samma sätt. Mm. Så det är två en, mots en paradoxal utveckling, kan ja, man säga. Förändring. Verkligen. Mm, ja, det är många områden och andra områden som inte hänger med. Då, det är som du sa, polisen. Mm. Det räcker ju inte. Men även häktena. De är överfulla. Ja. Fängelserna är ja. överfulla. Och det är mm. Morgan Johansson jublar. Juhu, titta! Mm. Fängelserna är överfulla. Ja, visst. Ja. Och att de ska bygga nya. Ja, det är superkul, tycker han. Jag. Ja, jag tycker det är mindre kul. Vad tycker du? Ja, varför ska vi... Vi hade vi kanske inte behövt göra. Nej. Um, alltså, det är svårt att säga hur hade Sverige varit utan den omfattande invandringen. Men det är inte som... Så... Vissa saker kan vi för... anta i alla fall. När man ser att den våldsamma brottsligheten, att det finns en tydlig överrepresentation av vissa invandrare, då får man ju anta att vi inte hade haft samma situation utan invandringen. Och Domstolarna de har, ju funnits, de har ju arbetat upp över öronen. Alltså. Mm. Så att det är klart att, vad är planen? Ja, vad är planen undrar vi ja, sen finns det ju Sen ett annat område som man tittar på är hela välfärdssystemet. Mm. Det här underbara ordet välfärd, ja, men det är bra. Mm. som ingen begriper vad det betyder egentligen. Äh, välfärd. Det välfärd. Det ja. låter vackert. <laughs> ja. Syftet med välfärdssystemet från början var ju att ta hand om de äldre, mm. de med funktionsnedsättningar. Mm. Äh, temporära arbetslösa. Ja. Det var ju det som var syftet. Ja, och sen så kom den här stora migrationsvågen. Eh, på, kring sekelskiftet börjar ju de, mm. den stora massinvandringen ja. och, den, så, och då har ju välfärdssystemet fått en helt annan roll. Mm. Eh, och till exempel Försäkringskassan, den skickar ju ut 240 miljarder om året. Ta det en gång till. 240 miljarder om året. Okej. Okay. Väldigt mycket pengar. Men, mm. men Försäkringskassan själv skriver att mm. det är bara 5 av BNP. Okej. Okay. Ja, rikt... så bara. <laughs> nej, jag kan inte riktigt förstå måttstocken. Nej. BNP, vad har det med Försäkringskassan att göra? Ja, men Det är ju andelen. då. Men det ska man jämföra med hur det har varit tidigare, hur det är i andra länder, vad som är rimligt, vad försvaret kostar, vad skolan kostar. Ja, Det är mer intressant att titta på. Men vad är statens totala utgifter? Mm. Jo, då motsvarar jag det en femtedel, alltså 20 procent, av statens totala utgifter. Okay. Så då blir det genast väldigt mm. mycket pengar. Ja, verkligen. Mm. Så, och det förstår man ju då, att och alla som kommer hit har ju då he, he, alltså rätt till hela välfärdssamhället. Mm. Det är inte så att de måste jobba sig in i välfärdssamhället. Utan I och med att du kommer till Sverige så varsågod, här har du mm. Och Det gör ju att, att då urholkas ju hela systemet. Allt eftersom, desto större andel utrikesfödda som kommer in i Sverige, desto svagare blir ju välfärdssystemet. Och då tvingas vi återigen då kanske att anpassa våra system till en ny situation som har uppstått. Istället för att göra tvärtom, ja. Att, att först ha en plan, och ja. säga okej, okay, nu ska vi ta emot x antal hundratusen nya mm. eh, invånare, mm. vad gör vi med eh, välfärdssystemet då, ja, just det. Mm. då? Finns inte. Nej. Ja, nej men Det är bra. Allt det där handlar på något sätt om att det förändras och att Sverige, inte, eh, Sverige måste liksom anpassa sina system efter det där, tyvärr. kan man ju tycka. Jag tänkte ta en mer allmän eh, grej här eh, som handlar om det här med förändring. För på något sätt så är det så att vårt svenska etablissemang, jag tänker på politiker men även på mainstream-media, public service, eh, de välkomnar ju förändringen. De säger, ja, pratar gärna om det nya Sverige, det mångkulturella Sverige. Alltså, det är inga problem, utan det är så det ska vara. Samtidigt låtsas de som om allt är som vanligt, på något sätt. Kan jag få det intrycket ibland? Jag menar på en public service, de fortsätter att sända liksom Allsång på Skansen på somrarna som att det skulle vara någonting som alla svenskar samlas omkring fortfarande. Och Det är Vasaloppet. Och, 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 lyssnar man på P1, så på kulturprogram, på de här naturprogrammen, så skulle man kunna tro att det är 1970. Mm. Allt är precis som vanligt. Och Jag är själv ganska liksom osäker på hur jag ska förhålla mig till det här. För det så tycker jag det är bra att vi kör på som vanligt. De som vill vara svenskar i Sverige ska få leva i ett svenskt Sverige. De ska i alla fall få föreställa sig att det går att leva i ett svenskt Sverige. Samtidigt så får jag bli ganska irriterad över att jag får ett intryck av att vi har här ett stort samhällsetablissemang som inte vill se att saker och ting förändras. Så att jag vet själv inte riktigt hur jag ska förhålla mig till det där. De kanske, inte, de kanske ser det som en helt naturlig utveckling? Ja. Det, det vet jag inte. Men, men jag är inte riktigt överens med, om, med dig om att eh, p är precis som vanligt. Jag kan nästan inte lyssna på radion. jag måste stänga av den. blir så provocerad. Du menar av den politiska ah, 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 Ja. <laughs> Propagandan, ja. ja. Jag ska mildra det ordet. Det kanske inte förekommer i propaganda, men man anar en tydlig politisk vinkling i oh, mycket av ja. innehållet. Mm. Det, det kan man ju säga. Det kan vi lugnt säga. Ja. Ja. Så det, det vågar jag stå för mm, i alla fall. Mm. Uh, jo, men det har ju också förändrats. Uh, och vi kan väl säga här nu, tycker jag... Och det att... var ju, förlåt, jag avbryter. Ja. Mm. Men så var det på 70-talet också. Då mm. var det ju verkligen en politisk vinkling. Ja. Och nu är vi tillbaka, skulle ja. jag vilja säga. Det var det. Det där är intressant. Mm. För det, var absolut, det var lika PK på 70-talet på många sätt. Mm. Men samhället hade på något sätt inte hunnit anpassa sig till det där. Den gamla skolan fanns kvar med de gamla lärarna. De gamla prästerna fanns kvar. Mm. De gamla journalisterna fanns kvar. Mm. Idag har liksom samhället hunnit med. Mm. Och Då märks den här förändringen, på något sätt. något de här institutionerna som vänstern har tagit över mm. nu faktiskt. Och vad jag tänkte säga om det också, det är ju det att samtidigt som de här stora demografiska förändringarna har skett så har ju också andra förändringar skett. Vi har ju haft digitaliseringen som har liksom påverkat vår, vårt sätt att leva med smartphones och, och allt det här. Vi har också förändringen av könsrollerna. Synen på, på vad det är att vara manligt och kvinnligt. Är det okej okay att vara man? Är okej okay att vara kvinna? Och så vidare. Det har också förändrats samtidigt. Jag hade en punkt till som jag tänkte på. Ja, urbaniseringen fortsätter ju. Mm. Jag försökte häromdagen att ta mig ut från Värmdö till E4 norrut på eftermiddagen. Med bil? Med bil, ja. Mm, mm, mm. Det tog sin lilla tid. Inte kan jag bra. Du ska cykla. Ja, precis. Nej, men då tänkte jag, herregud, hur ska det här gå i framtiden? med befolkningsökningen och de här, eh, det här vägnätet ja. som vi har i Sverige. Men de har säkert planerat för stora fina förändringar i infrastrukturen. Ja. det? Är ja, kanske. Jag vet inte mm. riktigt. Nej, men, äh, var du klar med mm. ditt föredrag här? Ja, mm. äh... men, men jag tycker det var bra. Ja. Mm, verkligen. Mm. Det var bra att du lyfte fram det här. Ja, men det, det finns ju den här dubbelheten. Sverige ska förändras, men det ska vara som vanligt i alla fall. Mm. Mm. Äh... Och det är ju likadant, om jag får bara flika in här, med, mm. med Försäkringskassan återigen, med, med, ja. tillsammans med bidragsfusk. Mm. Ja, men det vet vi att det fuskas enormt. Ja. Ingen vet ju exakt hur mycket. Man gissar på att det är runt 18-20 miljarder som åker iväg. Mm. Och, och, och Det funkade ju förr med sociala utbetalningar. Så här. Mm. För att det var ju fult att gå på bidrag. Ja, just. Och vi hade ju samma, när det var en homogen befolkning så hade vi ju samma normuppfattning, samma rättsuppfattning. Mm. Och och I och med att du kommit ju Under lång tid så har vi haft en stor europeisk invandring. Mm. Då har vi, haft. Mm. Och vi har hyfsat samma kultur och ja, samma tänk. Så att, men, men när vi har fått en helt annan mm. befolkningssammansättning så klart att vi tänker olika. Så är det ju bara. I vissa kretsar så är det ju tydligen inte fult att gå på bidrag. Utan nej. Det är kanske till och med en självklarhet. Vad vet jag? Mm. Uh, men oavsett så... så när man då fuskar då på Försäkringskassan och blir påkommen... Det är inte så att du blir avstängd. Nej. Nej, utan Möjligtvis att du kan få böter och kanske till med andra straff, mm. men du blir inte avstängd. Från, du får inget kännbart straff. Där du säger. Nej. Nej, men nu får du, mm. du faktiskt hålla dig borta från bidrag i fem års tid, vilket mm. hade varit mm. naturligt. Ja, nej Så är det ju inte. Men, så det är ju också en intressant aspekt. Mm. Att Sverige har förändrats. Minne, inte liksom, Stryk... Nej, just det. Det är lite samma sak som det jag nyss mm, sa. Så mm. att man välkomnar förändringen samtidigt som man föreställer sig att allt ska kunna fortsätta ja, som vanligt. Det är lite precis samma sak. Bra, men du kanske hade fler punkter? På... Nej, och, och i det här sammanhanget mm. så går ju Miljöpartiet och sossarna ut och säger att vi ska höja bidragen. Mm. Precis som inte 700 000 utrikesfödda bidragsberoende inte räckte. Mm. Ja, men det, det är ju helt absurt mm. att komma med det förslaget ja, ja. i dessa tider. Ja, men uh, vad har vi mer att prata om? Det finns ju stora, många ämnen som... som, som uh, men jag, jag ser på din lapp här, du har ju boende till exempel. Boendet, ja. Mm. Det är också en sån där sak att, att tar man in flera hundratusen om året, mm. det då var ju det något år, men det mm. är i alla fall... har ju gått på... På tio år är det miljoner eller någonting sånt. Ja, ja, precis. Mm. Och, um, vi alla minns ju när vi var 9 miljoner invånare. Det var vi under lång tid. Mm, åtta Titt. minns jag också. Ja, och nu är vi helt plötsligt 10,4. Det mm. går rasande fart här. Mm. Uh, och det är 70 av landets kommuner säger att de har bostadsbrist. Okay. Och det byggs ungefär hälften så många bostäder som det beviljas uppehållstillstånd. Jaha, okay. Bara det tycker jag är knasigt. Ja, att ja. nu ska ju de kanske inte alla bo i en egen bostad. Då, så att det... Nej, men... <laughs> Det liksom man, bara det tycker jag indikerar... Men blir de svenskar så kommer de ju bo i en egen bostad för alla svenskar blir, <laughs> bor ju till slut i egen hushåll här. Så att, <laughs> Precis så är det. Ja, nej, men Det med boende, det är, ju, det är ju ganska intressant. Man bygger ju snabbt och även där så är stolt ser man med nya bostadsområden och, och de är stolta stadsplanerna och så vidare. Mm. Men hur kommer det se ut om 30 år i de här områdena? Mm. Det, det Vill vi ens tänka på det? Vi hade ju ett program om om no go -zoner, om och miljonprogrammet. Man håller väl nu på att bygga något slags nytt miljonprogram nästan. Ja, det måste man väl göra förresten, om det kommer en miljon mm, nya mm, människor. Mm. Hur kommer det se ut i framtiden? Och Vill vi egentligen ha de här förändringarna av, av våra städer? Uh, det, det är ju ja, tveksamt. Ja, skolan är ett annat uh, exempel. Mm. Mm. Uh, det finns ju prognoser som säger att det kommer att saknas, behöver byggas hundra skolor varje år i de närmaste tio åren. Okay. Och Det är ofantligt många skolor. Verkligen. Det finns beräkningar som säger att 2000, alltså om drygt tio år, 2033, så kommer det saknas 45 000 lärare. 45 000 lärare? Ja. Okej. Okay. Okay. <laughs> skulle, du, skulle du vilja ha barn och veta att om tio år så saknas det 45 000 lärare? Skulle mm. du vilja skaffa barn? Ja. Va? Uh. Du blir tyst. Ja, jag blir tyst på den frågan. Men Det ska man väl inte låta, men det ska man låta naturen styra. Instinkter och god vilja, klart man skaffar barn om man vill det. <går> Okej, okay. Det håller jag med om. Kör på. Ja, men... Nej, men jag har ett annat ämne som också gäller allt det här. Mm -hmm. Och Det är så att när man pratar om det här med förändringar och att Sverige kanske förändras lite för snabbt. Det förändras i en riktning som man kanske inte riktigt vill veta av. Då kommer man ofta från vänstern och säger att oh, Sverige har alltid förändrats. Och Vi har alltid haft invandring och ni drömmer om ett Sverige som alltid är precis likadant. Det ska vara som på Skansen liksom för evigt. Sådär. Mm. Man tar alltså en extrem bild av det, det, som man ofta gör i politiska debatter. Man tar motståndarens position och driver den in extremis. Men det handlar ju inte om att Sverige absolut inte får förändras. utan Det handlar ju om att Sverige kanske borde förändras i lagom takt, om vi får använda ett sådant ett hederligt mm. svenskt ord igen. I lagom takt. Och att en förändring ska ske på människors villkor. På att vi ska må bra av förändringen. Nya generationer ska göra nya saker. Urbaniseringen fortsätter ju tydligen, fast nu kanske det vänder. Vi kan prata om det sen. och Det är klart att saker och ting förändras. Men det får ju förändras med måtta. Men det var ju lite så förr, mm. alltså med betongsossarna. Det var ju, mm. Då pratade man väldigt mycket om byråkrati. Mm. Och det, det hade ju sin poäng med byråkrati, för då mm. tog ju besluten väldigt lång tid. Då fick man ju tid på sig att tänka och fundera. i det här rätt och det här fel? Ja. Mm. Men, men det är ju borta nu. Mm. Men pratar man inte om att det är för fortfarande att bygga nya bostäder? Så... Jo, det är klart man gör. Mm. Men det, det beror ju på. på Miljöpartiet som har själva har sett ja, till att det, Allt, inte, det deras... att det inte finns någon cement som man ska ja. bygga Ja, men Vi kan nämna apropå det att det finns ju alltid människor som tjänar pengar på förändringar. Ska man bygga hus, då är det jättebra. Så att Det finns ju alltid människor som på något sätt, vad bra, då kan vi komma in och bygga husen, bygga vägarna, vara de som fördelar socialbidragen och så vidare. Det finns alltid människor som tjänar pengar på förändringar. Men man måste ju ta ett helhetsansvar här som svensk samhällsmedborgare och tänka vilket Sverige ska vi ha om 50 år, om 100 år? Det är så man måste tänka naturligtvis. Ja, men en annan förändring är ju då, har vi, nu har vi tagit emot hundratusentals eh, lågutbildade personer mm. så, till eh, svenska arbetsmarknaden ja. som alla vet om är väldigt eh, krä, alltså kompetenskrävande. Mm. Alla har ju minst gymnasieutbildning som grund för mm. att komma in på svenska arbetsmarknaden. I Sverige, ja. ja, svenska. Mm. ja. Mm. Och då är frågan, liksom, ha, men vad ska de här jobba med då? Mm. Som inte har någon utbildning alls. Nej. Vad är tanken där? Mm. Eller tycker politikerna att det är bra? De får, okay, de får vara bidragsberoende, det är helt okej. Okay. Mm. Är de nöjda med det här? Och, ja. Det, eller, alltså, var, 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 det, varför det, pratar vi inte om alltså, det här? Vi måste börja prata om Ja, Det kommer komma. Ja. Eh, men eh, jag sa det där tyst, där. Jag viskade lite. <laughs> tyst? hade <laughs> att alltså, det inte hördes. Eh, nej, men, eh, vad skulle jag säga om det? Jo, men Det som du tar upp nu, ja. det tar ju upp det här som du är inne på ibland. Alltså, vad är planen? Mm. Är planen? Ja, precis. Mm. Och är De här förändringarna kommer ju inte som resultat av en plan, av en medveten strävan. Utan de kommer ju som resultat av ett hysteriskt, alltså någon slags tro som drivs av någon slags godhetshysteri. Som bestod i att tro att om vi sa nej till människor så skulle vi vara onda. Vi hade inte rätt att säga nej till människor. Alla ska vara svenskar, alla kan bli svenskar, vi får inte upprätta gränserna. Nu sitter vi här med resultatet och det har kanske bara börjat. Men var går gränsen då? Jag tänker på, gräns? nej, För godhetsgränsen. Jag ja. tänker på så här, det måste ju finnas en gräns. Mm. Snart, snart, Som jag var lite inne på tidigare, som faktiskt till exempel med pensionssystemet. Mm. Desto fler som kommer in för sent i pensionssystemet... Som mm. man gör om man kommer utifrån? Ja. Man räknar ju på att man ska ha jobbat ungefär 40 år mm. för att, för att liksom bygga upp pensionssystemet. Ja, I Sverige. Ja, det är ju det man räknar på. Mm. Men i och med att det kommer in flera utrikesfödda de kan ju omöjligtvis hinna jobba 40 år. Mm. Då, blir det ju, så då, då, då undrar jag... Vad, nu tappar jag tråden lite. Vad var jag inne på? Pensioner, ja. pensionssystem, jobba jag ihop. <laughs> det var någonting sånt. Men, jo, att man planen. Planen, ja. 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 Så vad, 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 jo, det här med gränsen på godheten. Just det, Just det. Då, då undrar jag så här... Då, någonstans tar ju pengarna slut. Ja. Så var är gränsen? Man, var brukar, gränsen? man brukar väl säga att människor inte, inte blir lika intresserade av godhet längre när de drabbas av de negativa konsekvenserna själva. Det är väl så man brukar tänka. När medelklassen själva får se att, alltså det ena och det andra. Så du att, menar att jag säger inte att jag vet att det är så, men det är så man brukar säga. Politikerna måste känna själva, på kroppen. Ja, politikerna, de som röstar fram politikerna också. Ja. Där, vi ska inte Där går gränsen. Ja, jag vet inte. Och vi är inte där ännu. Alltså Människor har gått under förr på grund av kollektiv hysteri i religiösa sekter. Det, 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 det har vi läst om. Och har vi det vi kanske vi på håller på att se framför våra ögon. Ja. Jag tänkte ta ett, annat, ett ämne till. Mm. Och Det är en förändring som också sker som resultat av de här förändringarna som vi nu har pratat om. Nämligen den nya gröna vågen. Det har ju blivit inne att flytta ut på landet. Uh, det förstärktes när Corona kom, för då stack ju många ut i sina fritidshus och bodde där. Uh, och Man ser till exempel på Instagram uh, hur många unga människor i Sverige flyttar ut på landet och så att säga, lägger ut bilder på när de tar hand om sina grisar eller går med vikingakläder. Och, och så att, på något sätt så knyter man an till ett, vad man uppfattar som ett mer nordiskt, svenskt sätt att vara och leva. Och Det här är ju en förändring som speglar en längtan tillbaka naturligtvis. Mm. Till, för en gran är en gran om man är på landet. Liksom. Mm. Den förändras inte så mycket. Och ett svenskt, svensk natur är fortfarande svensk natur. Den är fantastisk. Ja, och där kan man fortfarande vandra bland björkar och tallar och tänka att allt är som vanligt. Och drömma sig bort. Precis. Eller flyta ovanpå som mm. många säger. Mm. Flyta ovanpå, ja. Lite som Moderaterna gör emellanåt. De, de flyter lite ovanpå. De ja. pratar ju om så härliga saker som att vi ska införa alkohol, man ska få lov att köpa alkohol utan mat och sånt där. Men det är schysst. Det är lite, som ja. att, det är lite samma sak. Det är som att flytta Mo landet. Moderaterna är väl ett parti som förändras ganska mycket. Nu mm. håller de ju på att på göra upp med sin eh, reinfeldt Det Det kan mm. man verkligen prata om förändringar. Mm. De slår ju fram och tillbaka hela tiden. Vi vet ju inte vilken sida de Nej. Nej. Vi får se hur de hinner att Fast förändras. Fast det är ett ämne i sig. Ja, det är det. Är kul. Vi tar det en annan mm. gång. Mm. Men en annan stor sak ja. som vi måste bara nämna mm. i det här ämnet... Det är ja. ju, du var inne på, el, på infrastrukturen. Men ja, elen, då? Om man nu bestämmer sig för att ha en enorm ex explosiv befolkningsökning... Så krävs det mer energi. Ja, ja! Samtidigt som man då ska övergå till att använda mm. mer el, bort med fossila bränslen, in med el. Ja. Så va, hallå, då går man stänga kärnkraftverk under den just här det. perioden. Mm. Det är helt huvudlöst. Det har vi återigen en sån här motsättning. Ja. Miljöpartiet som vill att allt, allt ska vara småskaligt, det ska inte växa för fort. Man är i princip emot tillväxt, om det inte är grön tillväxt, då. samtidigt då som man ska ha mm. nästan fri invandring. Uh, ja, lycka till miljöpartister att få ihop det. <laughs> gärna om de kunde förklara sig lite. Jag begriper ingenting, jag fattar ingenting. Jag ser inte Nej. den röda tråden, eller den gröna tråden. Nej. Gör du? Ja, jag ser en röd tråd i allt det här och det är att Sverige har förändrats. Det har förändrats på ett sätt som kanske inte är så bra och nu får våra politiker och även vi vanliga svenskar försöka hantera det här. Och hur vi ska göra det, det får vi väl återkomma till. Ja, eller? det får vi göra. Ska vi nöja oss för idag? Det gör vi. Mm. Tack för idag. Tack, Tack. Mycket. Tack så mycket. Tack. Tack så jättemycket för att ni tittar på Riks. Glöm inte att prenumerera på vår kanal genom att trycka på knappen här nedanför. Och om ni vill ha nya notiser om de videor som vi lägger upp, så tryck på ringklockan.